Allihopa. Idag är det lördag 11 juni 2022 och jag tänkte berätta varför det inte har kommit upp en video på 2 veckor i och ta. Det finns ingen riktig anledning varför det inte kom upp någon video. Det har väl bara varit min bekvämlighet eller latheten om man vill kalla det för. Men helt enkelt, ja, jag har inte tänkt på att ta upp telefon eller kameran eller vad man vill säga. Men det som har hänt är egentligen ingenting. Jag har umgåtts med grannar, varit ute i trädgården. Ja, det vanliga livet på landet, hos mig i alla fall. Men det stora som har hänt är att vi har anlagt en gärdsgård typ. Skulle man kunna säga. Eller ja, gärdsgård, men det är som ett trästaket som jag byggt i sly. Det är så här, 2 pinnar brett, ja men så här vanligt trästaket liksom. Och där inne är det, vad kan det vara, 2 kvadrat kanske? Nej, vad säger jag? 4 kvadrat kanske? Jag tänkte fel, jag tänkte 2 meter åt olika håll, men det blir 4 kvadrat. Ja, skitsamma. Det börjar med att jag vill ha någonstans att sätta potatisarna. Och så fanns det här lilla hörnet nere i trädgården. Det var helt bortglömt liksom. Det var fullt med kirskål och all möjlig, vad heter det? Ogräs. Så vi börjar med att min bror gick med lien där för att få ner det värsta. Och sen tog vi våran gräsklippare. En sån här, vad är det, en stiga tror jag. Så här handjagare typ. Så vi klippte av det värsta så det vart hyfsat plant. Och sen då den här spontanidén med trästaketet smällde vi upp då. Ja, det var ett riktigt jävla spontanbygge. Det fanns ingen plan eller någonting. Det började egentligen med att vi fick en liten idé att ja, men vi ska anlägga ett potatisland med trästaket runt. Och sagt och gjort. Så vi tog fyrhjulingen och kopplade på släpkärran och åkte till min brors jobb och hämtade lite sly. Och min bror jobbar med att röja, vad heter det, hos en granne. Så vi åkte upp dit och hon blev av med en massa sly och skit. Eller massa och massa, men ja, en del i alla fall. Som vi sågade upp, alltså vi mätte inte ens med en jävla måttband eller någonting. Vi la trägrenen på marken, kolla om det ska vara så här långt, kapa, snickra ihop och justera ut efter. Så ja, det var ett spontanbygge på ett potatisland med saket. Och det var ju inte bara att odla i jorden för att, ja men dels var det kirskål. Så det var ju rötter ta mig fan överallt. Så det var stenhårt i backen. Och inte nog med det, när man har fått bort alla jävla rötter så är det fullt med tegel i backen också. För här ute på Holmenäs fanns det ett tegelbruk för som la ner, var det 60-tal? Nej, någonstans där. Eller kanske var ännu tidigare. Ja, skitsamma. Det fanns ett tegelbruk här ute i alla fall. Förr. Och då har de förmodligen dumpat tegel som inte varit bra eller inte varit bra bränt eller så. För det, backen där nere är ju full med tegel. Och sen är det tegel på sjöbotten. Så ja, de har väl dumpat dålig tegel, misstänker jag. Så det var ju först rensa rötter. Och sen gräva upp allt jävla tegel för att ens kunna få en odlingsbar jord. Alltså jorden i sig, den är ju fin och så. Så det var det lilla projektet. Och sen har jag bara umgås med grannar och bara tagit chill så här på sommaren liksom. Så ja, jag har inte någon vettig anledning varför jag inte har spelat in en video. Men jag tänker att den här ska jag lägga upp här i idag snart tror jag. Vi får se.
Ja, jag lägger upp den idag eller imorgon i alla fall. Om ni undrar varför det blir förskjutet, eftersom att jag spelar in på lördag och det kanske släpper på en söndag. Nej, men jag tänkte att jag lägger upp den här videon och förklarar vad jag har gjort. Och sen tar jag med er, för jag har lite potatis kvar att sätta. Så jag tänker att jag tar med er ner och visar vad vi har gjort och plantera potatis. Så det är väl det som är planen för videor framöver. Men tills nästa gång så får ni höra världens bästa som vanligt och glöm inte att gilla, dela, prenumerera och kommentera. Så hörs vi. Ha det bra. Hej. Sökare. Fokus olåst. Bild. Tryck fram två gånger för att fokusera. Sökare. Fokus olåst. Sökare. Fokus. Stoppa videoinspelning. Till